plats. Martin 6, Adam Helge Urban. Adam Helge Urban. Du får 56 i 0828. Du får 3-2 i Tranemo, namnet var Sven, kom. Ja, okej, Sven, QSL, QSL. Tack för det, 73-44. Ja, nu var du borta i alla fall lite grann. Är det okej, är det QSL? Tack, 73-44. SM5 Niklas, Viktor, Filip, SM5 NVF, Conny, kom. SM7.